Kings Canyon, 40 grader varmt. Malin som... Malin, du kanske vill vara lite tourguide för en gångs skull. Tourguide, mitt ute i öknen, ingenstans, jag är på dörr. Vatten står slut. Hur ska vi överleva? Vill du berätta lite om vad vi håller på med? Ja, vi går då i... Kings Canyon heter det. Ja, Kings Canyon. Det är så bra guide och jag. Ja, det är verkligen. Det börjar faktiskt blåsa här. Vilket i och för sig känns som om man är en hårtork. För att det är varm luft som kommer, så det är inte skönt egentligen. Det är som att gå i en bastu. Man dricker lite vatten varje 3 sekunder typ. För att man tar över. Men vår guide, ni kommer fortsätta under dagens lopp.